Tjenare, jag har haft fullt upp den här sommaren och jag tänkte visa lite av grejerna jag gjort. Det blev verkligen en sommar att minnas. Under vintern har jag bott i Åre och där träffade jag många roliga och duktiga åkare. Fun lifestyle. Jag känns som en idiot. Men när vintern tog slut så lämnade jag Åre och åkte hem till min hemstad Luleå. Jag kunde ännu inte få nog av vintern, så det blev några åk i en närliggande skidort. Yo, we up here in Storklinten, Sweden. We got some hot babes with us here. Sen var vintern helt slut. En kväll när jag satt hemma och redigerade frågade min kompis Niklas om jag ville följa med och åka hans nya båt. Vi kanske inte var så erfarna seglare direkt, men allt gick ändå helt okej. Okay. Det var dock tills Niklas fick idén att vi skulle klättra upp på en fyr för att få lite bra film. Ja, men vi kan ju... Det kommer... Nej, det kommer aldrig gå! Vi kommer ju slå i den! Nej, det kommer slå i den! Du är hackad! Åh! Du är så galen. Åh, sen började seglet och körva. Sen blåste Niklas keps ner i vattnet. Ta den! Nej! Höger, höger, nära, nära! Nej! Ja! Här kommer han! Eftersom vi hade varit ute många timmar och det började bli morgon så blev vi påminna om hur vackert det verkligen kan vara när solen går upp över vattnet. Och sen blev vi attackerade av svalor på kajen. Go! Sen var det dags att ta flyget mot Kreta med min kompis Max. Vi dök och filmade mycket och hade det hur bra som helst. Och det var mycket fest på natten också. Men jag tänkte göra en längre video om den här resan senare. Sen när jag kom hem var det dags för den årliga hamnfestivalen i Luleå. Sen får jag iväg för att filma Drag Race. Det fanns en hel del minst sagt starka fordon där. Det var även där jag träffade en kille som gillade att köra cross. Sen får jag iväg för att åka wakeboard med min kompis Linus i våran hemby. Jävlar vad den suger ner! Du måste vänta! Du får inte gå! Jag orkar inte! Ja. Åh jävlar! Tyvärr så hann jag bara åka ett litet tag innan batteriet dog, så vi började paddla hemåt. Men efter ett tag insåg vi att vi aldrig skulle ta oss hem i den takten. Så vi ringde Linus granne och erbjöd han ett flak öl för att hämta oss. Tjena! Sen får jag iväg och vara kameraman och sände Watercross live. Men sen när jag gick till parkeringen och skulle åka hem efteråt så såg jag ett gäng människor som hade fått hit lite väl mycket alkohol. Sen får jag iväg och fiska med min kompis Tobbe.
Kasta den då. In i kroken. Sen var sommaren slut. Jag har bott i Luleå i hela mitt liv och jag har gjort så otroligt mycket roliga och dumma saker här. Ta en då! Ta en då! Aj, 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 aj! Men nu när sommaren var slut så var det dags för mig att ta vara på den sista tiden hemma. Sen skulle jag packa bilen full och börja åka söderut. Jag hamnade här, i Göteborg. Här bor jag nu. Men då kanske ni undrar vad mer ni kommer få se på den här kanalen. Jag kan säga så här mycket. Den som prenumererar får se.